Nu hör ni kompisar. Det här är extremt spontant. Jag behöver inte säga mer än så. De här påsarna som ligger på golvet har legat här sedan... När började jag samla? Förra året i februari. Så att de här påsarna har legat på mitt golv extremt länge. Och jag är trött på det nu. Så nu tänker jag, vi kör. Vi testar er en krona. Here we go. Vad är det jag ska hitta på? Det är frågan. Nu ni kompisar. Vi tar ett stycke kastrull fram. Den har jag aldrig använt. Den kändes extremt B. Väldigt tunn måste jag säga. Och ni som lagar mycket mat tror jag förstår vad jag menar. Det är en väldigt tunn botten. Har jag förklarat ens vad jag ska göra än? Nej! Nej! Jag har inte det. Det enda jag har är en påse. Och en till påse. Vad är det jag ska hitta på nu? Jo, jag tänker att jag ska vara miljövänlig. Här har vi glasburkar, ljusvekar, en till glasburk, en till glasburk, en till glasburk, en till. Sen var det stopp. Har jag ingen mer? Nej, men då kanske det får bli så att man får ta glas. Jag har ju glas här som jag inte vill ha. Här har vi två burkar till. Ja, titta, titta, titta. Ska vi ha den här istället? Ja, jag orkar inte. Nej, sådär. De här är inte asfina, men vad är jag ska göra nu då? Jo, jag ska göra egenvärmda ljus, stöpta ljus. Egenstöpta ljus. Med gamla ljus. Man har ju ofta ett block ljus som man inte använder något mer. Den här slänger man ju för man kan inte tända den något mer. Den här är veken borta på. Så nu hörni, då tar man alla stearinljusinsar man har. Vill man så kan man ju köra på samma färg. Nu är det ju plast under här också. Kvar. Det kan man försöka pilla bort. Sen ett till vitt. Jag tänker att vi gör en vit. Jag har ju inte sparat allt sånt här som har runnit ut. Liksom den här. Det här är ett halvt block ljus som man inte kan tända med för att veken är ner. Så jag har bett farmor att spara såna här till mig nu i ja, över ett år. Och hon har tagit det här på blodigt allvar. Så jag har fått stumpar typ varje gång jag varit där. Men till slut har jag sagt att nej farmor, jag har inte ens börjat med att stöpa ljusen. Jag tänker att jag kanske vill ha lite grått. Så att de kan ju vara i här. Så här har vi alltså grytan med all stearin i. Det här kanske går åt skogen. Jag vet inte om man måste göra vattenbad egentligen. Eller ska man mikra det kanske? Nej, jag tror på det här. Frågan är ju vad man har för redskap. För jag tänker att det här redskapet kommer aldrig bli som det ska vara igen. Men jag har en sked som är omakad. Den kan vi ta. Sen har jag en massa rött som farmor har sparat på. Och två små gröna. Alltså kolla här, nu ska jag visa er. Det här är ju så här stumpar och grejer som blir alltid kvar när man har tänt ett ljus. Så jag tror på det. Jag har ju tyvärr inte kommit på den här idén helt själv. Utan det har faktiskt min, kan man säga, plastsyster. Mammas gubbes tjej. Nej. Mammas gubbes dotter, som är äldre än mig, har kommit på det här. Och nu smälter det här i botten. Wow! Oh my god! Den där ser ut som något helt annat. Men som sagt, det smälter. Det smälter på G här. Oj. Tydligen är det så här. Att man har ju veken. Det som är grejen är att på botten så måste du knyta fast någonting så att den här ligger kvar på botten. För om det är så att du bara häller i stearin i så här, då flyter själva snöret upp. Och det vill vi ju inte. Ska man se? Nu kokar det här. Inte bra. Så. Och det vill vi ju inte. Vi vill ju att den här ska ligga kvar på botten. Och då måste vi ha någon tyngd som gör så att det ligger kvar. Jag tänker så. Så. Är inte det här extremt miljövänligt om det är så att det här funkar? Var kul ändå att det var lite... Jag tog i den där mörka där i. För jag tycker ju att det kanske blir lite grått och lite tjusigt och så. Nu är ju inte de här askul. Men jag tänker att jag kommer ju lätt ge bort det här till folk. Jag kan ju göra en egen etikett på. Man kan ju typ skriva... Tack farmor för stearinet. Och sen när jag började tänka på det här med att man skulle spara glasburkar så har jag börjat tänka och reflektera över att man vill ha fina glasburkar.
Typ som Abbas sill. Jag ska visa. De är faktiskt fina, de är så kantiga. Det är riktigt tjusigt. Och jag faktiskt sparade en sån en annan gång. I julas. Och gjorde salta mandlar. Och så var det ett guldigt lock. Och sen så hade jag salta mandlar. Nej. Såna mandlar man äter på marten. Och så hade jag en guldigt lock. Och sen så hade jag på en liten sån här juletikett. Bara såhär, god jul. Det här tar extremt lång tid. Så jag kanske ska höja värmen igen. Så här ser det ut just nu. Jag kanske skulle haft en dofta gott här i också. Mm. Har inte jag det? Eller kan man ha i parfym? Titta. Nu åkte jag en sån här plastchauffräs av också. Det är ju smidigt. Kolla. Det här är liksom en sån där grej som jag har tänkt att jag ska ta tag i så länge. Men det har ju inte blivit uppenbarligen. Sen har jag en massa sån här glas som jag inte vill ha längre. Nu kommer det en massa vekar upp här också som man kan till slut göra sig av med. De här glasen vill inte jag ha längre. Frågan är om man kanske skulle ta såna här om det så att det blir för mycket. Eller om jag har för lite. Man kanske ska ta dem om jag har för lite glas. Hur smakar vi? Jul, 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 jul igen. Det här skulle man ju ha som en liten tradition på hösten här. För då kan man ju spara all stearin man har från året. Och så gör man det till hösten. För det är då det tänder som mest ljus och har mest. Alltså kolla! Alla de här vekarna. Oj, det är jättemycket på botten här nu. De vill jag gärna få bort. Oh my god. Nej, det rinner här. Det här är inte bra. Det här är inte bra. Åh nej. Åh nej. Kan det börja brinna här? Oh no. Panik. Panik. Jag kan inte ta i den här ens en gång. Det är inte bra. Nej! Lukten gick ner! Åh nej! Hör ni snabbt? Varför ryker det så? Herregud. Ja, ner med den här. Där. Är jag totalt dum i huvudet? Totalt. Men jag måste ju göra färdigt. Nej, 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 nej. Det här är för mycket i. Emilia, måste jag göra ändå till kanten? Nej, inte till. Inte till. Inte till. Jag träffar människor som är mer dum i huvudet än mig. Skriv för mig. Det här är dum i huvudets klubb som jag hoppade sett. Det här var ju rätt sätt för en dock. Kolla. Det värsta är nu att vi ska hårt igen. Vi har en kastrull kvar. Aj! Det är dumt. Så, är vi i fas igen. Men nu har vi rött här i. Det luktar inte gott det här alltså. Nej, jag är inte rädd. Jag tror att jag tappar stearin på golvet liksom. Nej, man får inte äta det så illa. Lilla bebis. Tror jag rönner stearin överallt. Det här röda luktar så äckligt. Jag är inte äckelmagad av något. Men det här är inte bra. Nu kör vi då. Nej! Nej!
himlen blev så här. Ser ni? Vet ni vad? Jag ska städa, så hörs vi och ses i några timmar när det här har torkat och allt har blivit bra. Så här ser det ut just nu bara, så att ni ser. Väldigt överfullt såklart, överallt. Jag måste städa kaoset, så hörs vi och så ses vi sen. Så hörrni, nu har det torkat och jag bara säger att jag förstår det här med att stearinet försvinner. Det är helt sjukt, jag fattar inte riktigt. Men jag har ju mina ljus här. Den har sjunkit ner. Ner där. Det har den också gjort. Den här har typ inte gjort det. Den här har verkligen sjunkit ner. Och den här, alltså, vad är det här? Alltså det var ju en liten kul grej att göra, eller nej. Det här var brandfarligt, det här var inte okej. Det här gick inte bra. Men jag måste ju prova att tända ett nu. Så vi ser. Tänd ett ljus och låt det brinna. Är du yngre än 18 år? Eller nej, är du yngre än 25? Gör inte det här själv. Du kan göra det med din farmor eller din mormor. De kanske tycker att sånt här är lite kul att pillemoja med. För de stöpte säkert ljus när de var små. Så min farmor hade säkert varit görtaggad på att göra det här. Men nej, alltså vad är det här? Kolla liksom. De är fortfarande ljumna. Men... sylt. Jag kommer ge bort de här. Farmor får ta de här helt enkelt. Det här orkar inte jag med. Men det här var ju väldigt spontant. Och jag hoppas att ni tyckte det var kul ändå. Det gick ju inget bra. Fast det gick ju ändå bra. Det blir ett bra resultat. Ni ska bara veta hur mycket jag har städat. Och hur mycket stearin som ligger här under. Och hur fett det känns. Men nu vet jag inte riktigt vart jag var. För att min kamera dog. Och jag vill ändå stå och säga hej då. Så att ni får ha det så bra. Och så ses vi snart igen. Ja. Hej då.